Va? Ligger du här? Hej! Och välkommen till vardagsprepping. Vet ni, jag håller på med en sak. Jag tycker om pulver av mat och frystorkat och sånt där. För jag tycker att det är rätt skönt att kunna ha det undanstoppat länge utan att det blir dåligt. Och det är två saker som jag tycker är svårt. Det ena är ju mjölken. Och det har ni ju redan sett. Att det finns ju mjölkpulver som smakar okej-ish. Som håller väldigt länge. Och så finns det mjölkpulver som inte håller så länge. Som smakar helt gudomligt. Men smör då? Hur 17 gör man med det? Jag såg det som helt omöjligt. Men så hittade jag faktiskt på konserva.de pulversmör. Och jag tror hållbarheten, jag skriver den här nere, men jag tror nästan den var 10 eller 20 år till och med. Men hur smakar det då? Och är det riktigt smör? Ja, tittar man på innehållsförteckningen så är det faktiskt 90% fett. Och det innebär ju att det måste ju vara riktigt smör. Men hur 17 har de gjort det här? Det vet jag inte. Men en sak jag är intresserad av är hur smakar det? Och hur gör man? Så det här blir en kort liten video om det. Jag vet inte om ni känner till andra som har pulversmör. Så för 17 kommentera eller hör av er på annat sätt så ska jag smaka och kolla det. Men det här blir jätteintressant. För smör är ju gott. Så jag ska göra 2 test. Jag ska göra smöret. Sen så ska jag äta en macka med smöret. För det är det oftast jag använder smör till. Och självklart ska steka i det också och se vad som händer. Vi har ju gjort experiment med hur man gör om grädde till smör. Det blev aldrig en YouTube-film för det var så otroligt tråkigt. Men ni kan se här säkert inklippt hur det går till. Man vispar grädde tills det blir smör. Det vet ju alla. Men jag har provat, det är jätteroligt. Och det smöret hade en lite annan karaktär i stekningen. Så det ska bli jätteintressant att se med det här smöret hur det är. Kul att ni vill följa med på mina små experiment. Häng med, eller så. Ja. Här ska man då ha hela påsen är 125 gram. Och sen ska man blanda det med en halv deciliter vatten. Vilket jag först tycker är lite. Men det ska ju bli fast som smör. Så en halv deciliter. Det blir en lite udda konsistens tycker jag. Eller lite annorlunda. Det blir inte riktigt den konsistensen jag hade tänkt mig i alla fall. Det är lite mer som en smet som ni snart ser. Och sen, den är lite rinnig nu, men jag häller den i en burk och ställer den i kylen för att se. För just nu så är den ju som ett kletigt pålägg, om man kallar det så. En spread helt enkelt. In i kylen med det. Och här ser vi 2029. Och hur man ska blanda då. 125 gram
50 liter blir 175 gram smör. Nu ska jag göra ett av testen, så jag ska testa att steka med det här smöret. Och jag kan berätta redan nu, det blir inte alls så som jag tror. Så det här kommer inte fungera överhuvudtaget. Det kommer inte bete sig som vanligt smör. Jag antar att det beror på att det på något sätt är, jag vet inte vad man har gjort här. Men det här smöret ska man alltså då se som ett pålägg. Alltså ett smörgåssmör, om man säger så. Det går inte att steka med. Utan där får man ha en olja i ett prepper-sammanhang istället. Eller inte ha någonting alls. För ni ser här att det liksom klumpar sig. Och vattnet bara försvinner. När jag steker på. Så det blir inte det här feta, utan det blir istället en, jag vet inte. Så det här uppdraget funkade inte. Det här testet funkade inte så bra. Okej, man ska inte steka med i alla fall. Jaha, vad bra. Fastnar i pannan? Shit. Det där ser ut. Men nu ska vi se hur det smakar. För att ni ska slippa vänta så har jag smakat tidigare. Och jag kan som sagt, här ser vi konsistensen, när det fortfarande är rätt rinnig. Och den är, men smaken, smöret är lite saltat. Och det smakar faktiskt som det gräddsmöret som vi själva gjorde. Så det är en gräddig smörighet. Det är inte som Bregott eller Lätta eller något sånt där. Utan det här bjuder på den här gräddsmörssmaken, om man kallar det så då. Och den är inte riktigt lika fet heller. Så den sätter sig aldrig på, vad ska man säga, i gommen eller så här. Utan det här är som ett krämigt pålägg gjort på smör, 80% fett. Så att energi får man i sig i alla fall. Mums!